Polisen tar nu till de lagliga medel som finns för att till varje pris förhindra en upptrappning av rivaliteten mellan MC-gängen i Skandinavien. Mitt i rusningstrafiken från Stockholm kommenderades idag ett 50-tal poliser ut för att kontrollera medlemmar av motorcykelklubben MC Sweden i Bromma, en anhängarklubb till Hells Angels. Polisen sökte efter vapen och narkotika, ett sätt att störa klubben för att förhindra brott. En taktik som Stockholmspolisen har använt framgångsrikt de senaste åren. Man sökte också efter personer som kan ha anknytning till dåden i Oslo och Köpenhamn. Sen har vi anledning att tro att det här området då finns det MC-människor från södra Sverige som är på genomresa och passerar här. Och då vill vi visa att vi tar den här typen av brottslighet på allvar och därför gör vi den här insatsen här. Och i Köpenhamn gör man nu allt för att förhindra ett nytt MC-krig i Danmark. Med automatvapen och tårgas slog danska polisen idag till mot Hells Angels klubblokal. Ett 30-tal medlemmar greps, men alla är nu släppta. Fortfarande har polisen inte kunnat gripa någon misstänkt för dödsskjutningen på Kastrup igår. Offret, den 32-årige bandidosmedlemmen Uffe Larsen, bar skottsäker väst men träffades av kulor i huvudet, armarna och benet. Totalt avlossades över 30 skott när Hells Angels-medlemmarna igår eftermiddag öppnade eld mot bandidosgänget precis utanför ankomsthallen. Och även i Norge har polisen gått hårt fram idag och gjort en rad tillslag mot bostäder och lokaler som har anknytning till de båda MC-gängen. Politiet här slår alla över ensam utan att helt vet varför det gör det. Mm. Du har ingen förmening om bakgrunden för själva angreppen och händelsen? Nej, det har jag inte. En 35-årig Hells Angels-anhängare har nu gripits, misstänkt för mordförsöket på flygplatsen i Oslo. Offret är fortfarande allvarligt skadat. Han är medlem i Bandidos, men inte i Norge utan i den svenska avdelningen av Bandidos i Kattarp i Skåne. Polisen i Skåne fruktar därför hämndaktioner i Sverige och har skärpt gränsbevakningen och ökat beredskapen. Vi är medvetna om att det finns en förhöjd risk för nya attentat. Och vi kommer också försöka då vara med så pass tidigt så att vi kan förhindra och åtminstone försvåra för medlemmar i de här organisationerna att råka in i eldstrider och annat.